jag har mens nu. Och säger om det swabb och swabb. Då blir det lådan. Min grannkärring luktar köttbulle och jag kan inte sova på nätterna. Tycker du det är roligt? Hon pruttar som fan. Vad har jag med det att göra? Och jag bryr mig inte ens. Det gör det visst. Hon har renar uppkörda i arslet. Och hon snuskar som fan. Det är inte renar. Det är kaniner. Och det ska jag tro på. Jag såg mycket väl att det var renar. Ragaba! Du är patetisk! Kom och bo med mig. Ragaba! Och då kan bara jag och grannkärringen och du. Vill du knulla med mig?